Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car and raced like a jet all the way to ya. Knocked on your door. På att bli medlem i Svenska Amerikanska Vänskapsföreningen. Alltså det är någonting vi behöver i landet sig lite mer i amerikanska spärren. Du är så färgstark, du har sån värme, du har sån fantastisk personlighet. Och om du pratar om nerver innan du går in på scenen kan jag säga att de syns inte ett skit av när du går ut där. Du är rena diva när du kommer ut. Och om jag var en tandkrämstillverkare skulle jag jaga dig med sponsoravtal hela vägen till Jamaica just nu. För den där tandraden är to die for. Ja, hoppas du inte jaga mig, för jag ingen som jag har typ kantareller i munnen. Så här är det. Jag är så sjukt betuttad av det. Jag har legat och var huvudbrytt. Vad är det jag gillar så mycket hos Molly? Och jag tror att det är så att du är musik. Det känns som att du är uppväxt med musik och du måste ha lyssnat musik dygnet runt i hela ditt liv. Är det inte så? Du är så, eller hur? För det är det som känns. Du sjunger med hjärtat. Du är bara, I love you. Så är det. Åh, Molly. Det här var så fruktansvärt bra. Det var som att man blir glad och jag gillar din koreografi. Gillar hur du dansar. Jag kom igång och bara, wow! Go girl, det var verkligen så här party. Gud, nu känner jag mig som värsta bimbo. Men det var väldigt, väldigt bra. Så måste jag säga, jag gillar att du modifierade låten. Att du gjorde din egen grej av det här med din adlib. Så jag tycker pappa kan vara stolt där hemma. Och mamma. Tack.